Hej och välkomna tillbaka då till den här sista delen av den här modulen. I den här modulen så kommer vi att gå igenom nu kapitel nummer 6 i boken. I kapitel 6 så tittar man på hur man gör för att använda sig av datakällor när man kopplar olika data till ett Silverlight-objekt. Det är så att i alla exempel som jag sett hittills så har vi haft all data som vi vill använda oss av, de har funnits på samma ställe som själva komponenten som ska visa upp datan. Och i verkligheten så är det ju långt ifrån alltid som det är samma dator ens som innehåller både komponenten som ska visa upp det och den komponenten som innehåller själva datan, så att säga. Man brukar till och med säga som så att det är en fördel att separera de här två ifrån varandra. Vi kanske har någon databas som samlar på sig informationen och så har vi någon Silverlight-applikation som vill visa upp den. Och det är bara bra att separera de här två ifrån varandra. Det finns en del olika sätt man kan använda sig av för att koppla ett Silverlight-objekt till en datakälla. Vi har naturligtvis vanliga webbservices och förutom webbservicer så kan vi då använda oss av ado.net till exempel, och genom vanlig URI-syntax så kan vi då använda ado.net för att skapa oss kontakt. Gamla hedliga TCP-sockets finns det även stöd för i Silverlight att kunna koppla sig själva till, och rakt ur lådan så att säga så har vi då i Silverlight även stöd för JavaScript Object Notation. Så det kan vi använda oss av också. Med det här så följer naturligtvis RSS 2.0 och atomkällor att läsa ifrån. Så jag tänkte vi skulle ta och göra vårt exempel återigen så att säga. Fast den här gången så ska vi använda då NVCF-service för den här kopplingen. Startar igång Visual Studio och gör ett nytt projekt som vi kan kalla för 6 VCF Service. Så där. Vi ska i den här använda oss av den här Starting Hands-klassen som vi har gjort tidigare, men den vill vi naturligtvis inte skriva igen, så den tar vi och importerar genom att säga add och class. I den här så letar vi upp våran class som vi hade tidigare. Döper den här till startinghands.cs och vi lägger till den här nya klassen. Så, den här startinghands.cs liknar till extremt mycket det vi hade sedan tidigare, så den behöver vi inte naturligtvis skriva en gång till. Nu har kopierat det vi gjorde i förra exemplet och klistrar in här. Några saker behöver vi naturligtvis ändra i den här för att det ska fungera på det här nya sättet som vi ska använda oss av. Vår funktion kallar vi istället för en list. Eller den är av typen list i alla fall. Den ska fortfarande heta getHands. Och vår konstruktor för det hela ska ju naturligtvis heta därefter också. Så vi byter ut det där och har därmed sparat oss väldigt mycket tid. Annars är det då samma som vi hade i det alldeles exemplet före då. Namespacet är vi noga med att det stämmer, och sen så har vi då kvar allt som vi hade från den tidigare. I det här fallet så säger vi att vi har en lista istället över spelare. Med det så kan vi nog spara våran C-sharp-fil och gå vidare.
Eftersom vi nu tänker oss att den här tjänsten som vi skapar nu, den här servicen, den ligger på en annat ställe än resten av komponenterna. Så därför måste vi då skapa den här WCF-servicen som då ska anropa den här GetHands-funktionen som vi har rakt framför oss här. För att göra det så går vi ut till våran Solution Explorer och under vårt webbprojekt här så tar vi och säger add new item. Den typ av item som vi ska lägga till är en Silverlight-enabled WCF service. Så vi bläddrar i den här listan och hittar Silverlight-enabled WCF service. Perfekt. Och den här kallar vi för Starting Hand Service. Och sen trycker vi på Add för att lägga till den här tjänsten till vårt bibliotek. Det som nu händer är att Silverlight har då genererat en hel del kod för att sparka igång det här. Vi ser att vi har en fil öppen som heter startinghandservice.svc.cs och i den här då så innehåller då massvis med kod som har med komponenternas kontakt, med själva webbservicens kontakt att göra. Lite saker behöver vi nog ändra i den här i alla fall. Till exempel så vill vi inte ha en funktion som heter do work. Så vi tar och byter ut det mot det som vi skapade oss alldeles nyss, det vill säga våran list. Och den här listan innehåller ju starting hands. Och funktionen som ska ta hand om det här kallar vi för GetHands i vanlig ordning. Den här GetHands-funktionen ska då returnera den här starting hands GetHands. Så, då har vi då kopplat ihop det där ganska så bra. Det den där metoden gör är helt enkelt att den bara tar och returnerar resultatet från det som händer när man då anropar den här starting hands. GetHands-funktionen. GetHands-funktionen var ju den funktionen som vi hade i våran startinghands.cs. Där har vi den funktionen. GetHands. Det vi har gjort nu är att vi har skapat oss en WCF-service, en Silverlight-enabled WCF-service. Men det som åter saknas då, det är då en referens i vårt Silverlight-projekt. Och den här referensen ska då göra så att vår Silverlight-applikation som vi håller på att skapa kan då komma åt den här webbservicen. För att lösa det där så går vi till vår Solution Explorer igen. Och under vår WCF-service så högerklickar vi och säger Add Service. Då har vi den. Ja, vi ska gå under References för det är ju en referens som vi vill lägga till. Högerklicka på References och säger Add Service Reference för att skapa oss en ny referens till vår service som vi har skapat oss här. Så, vi ska nu börja leta efter var någonstans vi har den här webbtjänsten. Och det får vi reda på genom att under Discover-knappen trycka på pilen neråt och säga Services in Solution. Därför att den servicen som vi vill skapa, det är våran GetHands som vi vill hitta, så att säga, den finns ju i vår solution. Så vi klickar på Services in Solution och den börjar leta och hittar en service i vår solution som heter Starting Hands. Om vi nu trycker på plustecknet framför där så kommer den då leta efter ytterligare information. I det här fallet så kommer det inte att gå. Och anledningen till att det inte funkar är att vi ännu inte har kompilerat vårt projekt. Så vi säger cancel på den där och sen så kompilerar vi först vårt projekt genom att säga Ctrl-F5. Kompilerar och där har vi då kompilerat klart projektet. Vi kan stänga den där och återgå till Visual Studio.
Nu däremot borde vi kunna högerklicka på References, lägga till en Service Reference, Discover Services in Location och trycka på plustecknet, och nu när vi har kompilerat så kommer den att hitta saker och ting här. Vi trycker fram plustecknena tills dess att vi hittar vår GetHands service, och det var ju precis den GetHands servicen som vi ville komma åt och kunna ändra. Den här servicen ska vi naturligtvis använda oss av, och vi ger den ett namn, Starting Hand Service Reference, och trycker på OK-rutan. Nu läggs då den här service-referensen till i vårt projekt. Vi ser här att vi har fått massa nya saker i projektet. Vi kan även utforska de här nyheterna vi har fått genom att säga View och Object Browser. Det som då händer är att vi listar upp alla olika objekt som vi har i vårt projekt här. Till exempel så kan vi ta och veckla ut vårt projekt. Vi hittar till exempel den här, och vi ser här alla saker som finns i vårt projekt. Bland annat så har vi en som heter Starting Hand Service Client. Den innehåller massvis med färdigskriven funktionalitet. Bland annat en funktion som heter Get Hands Async, som är ett asynkron färdigskriven funktion för att hantera det här. Så, vi kommer att använda den här Get Hands Async lite senare. Vi kommer dessutom att använda Get Hands Async-objektet senare. Men det tar vi senare det. Nu har vi kommit ganska så långt här, och det jag tycker att vi ska ta och göra nu är att återvända till vår mainpage XAML-fil. För återigen ska vi använda oss av en datagrid. Vi tar vår datagrid och kastar in helt sonika i vår layout. Mycket på grund av att vi vill ha den där kontrollen.data in i vårt projekt. Nu ska vi då skapa själva gränssnittet för användaren, och återigen så behöver vi inte skriva in allt det här. Vi tar exakt samma som vi skrev tidigare när vi gjorde vårt datagrid, och helt enkelt klistrar in här. Jag råkar ha det i min paste-buffert, så jag klistrar in. Det här är exakt samma sak som vi hade alldeles tidigare. Skillnaden är att den här gången så använder vi istället vår webbservice för att kommunicera med det där. Datagriden är som sagt precis som den var förut. Vi har auto-generate column satt till false, och vi hämtar in allt vi äger med hjälp av data bindings för card 1, 2, nickname och notes. Spara den här filen efter den massiva inpastningen. Och det vi ska göra nu är att koppla ihop alltihop. Vi hoppar till vår CS-fil. Och i den här CS-filen ska vi som vanligt ta och lägga till en eventhanterare för det här. This.loaded. Och så trycker vi på tab två gånger och får en hel del kod genererad åt oss. Det vi behöver göra här då för att få det här att flyga är att vi först och främst behöver göra ett anrop till den här webbservicen. Och i Silverlight så är det som så att webbservicar, de anropar vi asynkront. Och anledningen till det är ju att webbläsaren, när den håller på och gör saker och ting, så ska inte den se till att blocka eventuell dataöverföring och såna här saker. Så, först och främst behöver vi kunna få in den här webbservicen vi gjorde. Det gör vi med hjälp av using. Vi hämtar in det här, och den har vi väl kallat för 6_vcfservice. Starting hand, vad var det du kallade nu? Service reference var det, va? Så. Sedan ska vi in och ändra det som händer när vi har laddat sidan. Vi ska nu ta bort den här not implemented, därför att det är precis det vi ska
göra nu. Starting en service client är den som vi vill hålla på och gräva med. Vi kallar den här för service, den som vi ska göra för tillfället. Starting hand service client service är lika med new. Starting hand service client. Sedan lägger vi till hanteraren för det där. Service.getHandsCompleted. Och detta var då de funktionerna som blev genererade åt oss i och med att vi skapade en sån här Starting Hand Service Client. Det var det som vi tittade i efter i vår bläddrare. Vi vill skapa oss en ny Event Handler. Och den här Event Handlern ska använda sig av GetHandsCompletedEventArgs. GetHandsCompletedEventArgs. Ser att den inte har riktigt förstått kopplingen här ännu, det är därför den inte fyller i. Så, och sen så vill vi då säga åt den att det ska vara den här GetHandsAsync-funktionen som vi vill ha. De funktionerna som vi tittade på alldeles nyss. Sådär. När vi har gjort det där så ska vi då se till att göra funktionen service get hands completed, för det är ju precis det som vi har skapat oss här uppe, och det är den funktionen som ska se till att generera all data till vårt data grid. Den kallar vi för service get hands completed, och den tog ju emot en object sender. Och i vanlig ordning så har vi en get hands completed event args e. Och det är den här funktionen som då fyller med data. Och det gör vi genom att säga this.griddata.itemSource är lika med e.result. Så där, ni ser att vi har lite rödmarkeringar här, så jag är osäker på om det här kommer att gå igenom kompilatorn. Vi har nog skrivit något tokigt någonstans. Dags att titta och felsöka. Ah, redan på namespacet. Ska vi se, namespacet heter underscore först, och då får vi ju naturligtvis använda en underscore där också. Dags att prova det hela. Verkar ju gå bra. Jajamensan, det fungerar också. Det här var då det sista exemplet, och det vi gjorde i det här exemplet var då att vi använde då en separat datakälla och använde en webbservice för att komma åt den här datakällan ifrån vår Silverlight-applikation. Eftersom det ser likadant ut i nästan alla exempel som vi har gjort här på slutet, så kan jag förstå om det inte blir någon sån här jättewow-upplevelse. Men om ni tänker er att vi hade haft den här webbservicen på en annan dator i en annan världsdel, så hade det blivit lite tydligare så att säga. Det vi alltså gjort här är då att vi har skapat en webbtjänst med data någonstans i världen. Därefter så använder vi vår Silverlight-applikation för att då skapa oss en data binding i form av en webbservice. Och den här webbservicen kopplar vi mot den källan som vi har. Och på det sättet så kan vi då få fram den här datan även med den här modellen. Sammanfattningsvis då.
Ja, det vi idag har gjort, vi har använt olika former av datakällor och låtit element eller grafiska element på vår webbsida få sin information ifrån någon annanstans. Vi har låtit andra komponenter, alla element, vara bestämmande över andra element och så vidare. Och här framåt slutet så tittar vi på hur vi då kan skapa nätverksbindningar med hjälp av Silverlight. Vi har tittat på massa spännande saker idag helt enkelt, och för er att lära er det här är det väl bara att sätta igång och bygga och testa själva. Tack så länge för mig och lycka till!